Lena Hallengren, socialminister. Tack så mycket för att du gett oss ett system. Lena, var är mina barn? Var är de? Det är några minuters uppehåll nu. Sen kör vi vidare på scenen. Det gör vi hela tiden. Lena, du borde svara på mig. Var är mina barn, Lena? Och leder ett samtal om behovet av bildade politiker. Finns det? Eller Lena. Inte? Det medverkar Andreas Johansson Heine och Jenny Lindvall alldeles strax här på Expressen. Tack att ni tittade nu. Lena, vi vill begränsa våra ärenden, Lena. Lena. Lena, var är mina barn? Kan du svara? Var är mina barn? Ja. Alltså, vi är från Family United. Var är våra barn som socialtjänsten har tagit? Var är de? Lena, vi pratar inte om en kilo potatis. Det här är våra barn. Var är våra barn? Vi är från Family United. Kan du svara, Lena? Lena, våra barn är inte till handel. Man kan inte sälja och köpa barn. Mina barn, de har röst bort mina barn, de har tagit mina barn. Vilka då? Socialtjänsten, det är hon. Ja, men hon är inte socialtjänsten så det är. Sen står hon ju för en del, hon tar ju det övergivna beslutet för det. Men socialtjänsten, de måste prata med dem som är kommunal. Jag har pratat med allt, jag har pratat med alla organisationer, föreningar, de blundar inte. Precis som hon svarar inte. Men jag tror inte hon kan svara på en fråga heller. Jag tror inte hon klarar av det. Hon är inte insatt i det här. Vi är från Family United. Vi är från barnens bästa. Ja. Vi är från mina rättigheter, barnens rättigheter. Vi är från många organisationer. Min personliga kandidat, jag tror inte hon kommer någon gång blandas in i en person om ett speciellt fall. Det tror inte. Nej, det är inte. Det handlar inte om ett speciellt fall. Nej, det är flera hundra, flera tusentals. Ja.